Väv, det är temat för nya numret av Bygd och natur. I tidningen så tar vi ett stort grepp om det här närmast oändliga ämnet. Vi besöker vävstugor både i Småland och i Lappland. Och så träffar vi Motesa Golestani som började sin bana som vävare som barnarbetare i hemlandet. Nu så bor han i skogsträkterna i norra Sverige och där har han funnit friheten att skapa från hjärtat. Han bygger sina vävstolar själv och sånt han hittar och skapar helt otroliga verk. Det här blir också det sista pappersnumret någonsin av Bygd och natur. Efter 104 år av tidskriftshistoria så blir tidningen digital. Vi kommer alltså finnas på nätet i fortsättningen. Mer om bakgrunden till det här beslutet och om hur tidningen kommer utvecklas framöver, det kan du också läsa i höstens nummer av Bygd och natur.